To som som jo virkelig har strålkastelyset på seg, William og Kate. Ja. Og denne vekken så var du i en middag med dem. Mm. Fikk du en brief før du kom i den middagen? En brief? Nei. Ja, men fikk du vite hur du skulle tiltale dem? Ja, jeg ventet faktisk. Jo, William og Kate er jo også fra det brittiske kongehuset, og det er jo prinsen og hertoginen. Jeg har jo sett The Crown. Og, ja. Det var faktiskt det första jag och min vän började prata med William om faktiskt. Han är tydligen ett Game of Thrones fan, vilket jag vet. Mm. Jag satt ju liksom och kikade så där och jag gissade att man väntar liksom, jag var väldigt hungrig. Så jag tänkte, för normalt sett är man över 10 personer tror jag, så har man ju tillåtelse att börja vid ett bord, men det var ingen annan som började, så jag höll tillbaka. Jag visste liksom inte ens, men jag tog faktiskt inte ens en klunk vatten. Men jag tänkte, nej, jag bara väntar nu in på alla andra.